göra en liten bokhaul över alla böcker som jag köpte på bokmässan i fredags. Det blev ju ändå en hel del. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken inbundna. Och sen 1, 2, 3, 4, 5 pocketböcker. Jag tänkte börja med de inbundna. Mitt första mål på bokmässan, det var ju att leta upp Anders de la Motte och få mina böcker signerade av honom. Det var ett väldigt lite smått äventyr. För först skulle han vara på i SF-bokhandels monter, men det var klockan 2. Och eftersom att jag kom ner till Göteborg klockan 2 till stationen, alltså, så blev det lite tajt. Sen 2:15 till klockan 3 så skulle han vara på pocketförlagets monter. Men jag hade inte hittat deras monter på kartan, nämligen, som jag hade med mig. Så att jag sprang runt som en liten galning och försökte leta reda på det där. Till slut så hittade jag i alla fall. Men först blev det då förbi Alfabetas förlag, deras monter, och då köpte Buzz, den här som jag läste ut för förra veckan. Köpte den då, eftersom att jag inte har den. Jag har ju lånat den på biblioteket. Det var därför. Så, och så fick jag den signerad där också. Fick vi post. Och så fick jag även de andra. Nu ska vi se. Och så första boken här. Game där också. Allihopa signerade. Jag är skitglad över det. Och nu har jag hela serien. Och jag ska snart ta och sätta igång med Babbel. Alltså jag måste göra det snart. För att jag kan snart inte hålla mig längre, helt enkelt. Jag vill se hur allting slutar. Eller, ja, läsa. Nästa prioritering på listan, det var att jag skulle till Bokias monter. För där skulle Fredrik Backman sitta och läsa, eller sitta och signera. Han skulle inte sitta och läsa direkt. Han skulle signera sina böcker. Han har ju släppt 2 böcker samtidigt. Bland annat en som heter Saker min son behöver veta om världen. Som ni ser har jag precis börjat läsa på den här. Och det här är alltså, om ni inte vet vem det är, gå in på fredrik.café.se. Där ser ni hans blogg. Och läs lite om honom. Ja, det här är ju verkligen min humor. Så att jag sitter och garvar åt honom varje dag när han publicerar nya inlägg. Därför kände jag att jag måste ha hans böcker. Jag har varit jättenyfiken på honom länge. Och dessa fick jag ju då också signerade. Så ritade han en liten ponnis. Han har skrytit om att han var så duktig med sina ponnisar på sin blogg då. Så att jag var ju tvungen att kräva en ponny då. Och sen då en man som heter Ove. Det här är hans roman då, om Ove. Som jag har fattat det som, är Ove, brukar Ove dyka upp på hans blogg tidigare. Ingenting som jag har läst om, för att jag ganska nyligen började följa bloggen. Så att ja, den fick jag i alla fall också signera. Och så fick jag en Saab där också. För Ove kör ju tydligen Saab. En blå Saab till och med. Efter det så blev det en liten sväng förbi Bonnie Carlsens monter. Och hälsade lite på Malin från Nilmas bokhylla. Där köpte jag 2 böcker av henne. Och det var bland annat Varma kroppar. Den här ska ju bli film, så att jag har varit ganska nyfiken på den. Men nu när jag har börjat med zombie-temat, eller inte, jag har inte börjat med på någon tema, men jag har börjat läsa zombie-böcker, så kände jag att jag var ganska nyfiken på den här också. Får se om jag tycker om den. Sen köpte jag även Hades, nummer 2 i Starcross-serien. Jag har ju läst Helena, som ni vet. Och ja, det ska bli spännande att läsa 2. Den här har inte fått sådär jättetoppen recensioner direkt. Men jag ser i alla fall fram emot den. Och såklart var jag ju tvungen att plasta in den här också. Den är inte sådär jättesnyggt i ryggen. Men framsidan blir ganska bra, förutom att jag fick med ett katthår här. Jag vet inte. Där ser ni kanske. Ja, det var väl lite sådär. Ja, det var dem. Nu ska vi se.
stoppar upp den där. Så. Efter det så hamnade jag, vart hamnade jag? På, vad heter förlaget? Nu ska vi se här. Känguru förlag. Där såg jag bland annat Steffo. Som har släppt sin nya Han från morgonsoffan. Jag vet inte vad han heter, men han heter Steffo. Någonting, jag vet inte. Men det stod Steffo på hans bok i alla fall. Han stod och signerade där och även Björn Hellberg. Stod och signerade sina böcker. I alla fall, jag köpte den här. Bokhandelsblues. Den har... Ja, kunden har alltid fel. Här får man se olika konversationer mellan en bokhandelspersonal och kund. Och ja, alltså ni ska bara veta vilka konstiga frågor man kan få. Vilket är bevisat i den här boken. Så jag var bara tvungen att köpa den här. Jag läste den på tåget hem och jag tyckte att den var lite smårolig. Helt klart. Ja, vad ska jag säga? Nej. Om man har någon typ av butiksvana så tycker jag man ska läsa den här. Speciellt om man jobbar i bokhandel. För att det är, man känner igen sig så väl. Kanske inte vissa, men en hel del. Så, det var dem. Det var de inbundna i alla fall. Sen har vi då pocketböckerna. Först så fick jag en gratis bok. Och det var den här, 10 stationer, av Jenny Valentine. Hon har ju även släppt den här Hitta Violet Park till exempel. Och lite annat också som jag inte kommer ihåg just nu. Men det här är alltså karaktärerna från Hitta Violet Park. Som man får följa. Läste också ut den här när jag skulle sova någon gång. När jag inte kunde bestämma mig vad jag skulle läsa. Ja. Inte så där jätte... spännande egentligen, men var precis bra läsning för att försöka somna. Sen köpte jag en på Nordstedts förlag där en kollega var och jobbade för mig, och då köpte jag den här, På väg, av Jack Kerouac, ja, skitsamma. Jag har varit lite sugen på den här länge, då jag tycker om så här roadtrip-böcker. Har jag märkt. Så att jag, mer än så vet jag faktiskt inte riktigt om den. Jag vet att den har blivit film. Och att det här är filmomslaget. Och sen är Kristen Stewart med. Hon som spelar Bella i Twilight. Spelar den där bruden där. I alla fall. Det var den. Sen köpte jag även Jens Lapidus Livet Deluxe. Jag har ju hans tidigare. Snabba Cash. Som jag köpte i originalomslag på Myrorna. Och sen aldrig fucka upp. Så att nu passar jag på att köpa den här. Tyvärr var ju inte han där, Lapidus. Han var ju inte där förrän på lördag nämligen. Vilket var lite synd, jag hade velat sett honom också. Han mest för ögongodiset. Men annars, sen han verkar vara en ganska härlig person. I alla fall, jag hade velat få upp sen signera, men tyvärr. Sen köpte jag även en faktabok faktiskt. Vägen till mästerminne. Det här är ju verkligen någonting för mig. För er som inte vet så är jag otroligt glömsk. Vilket, alltså det är inte ens roligt, så glömsk är jag alltså. Alltså ja, jag tänker inte ens beskriva. Alltså jag glömmer vad som helst, alltid. Så att jag tänkte, why not? Enligt honom så kan man ju tydligen bygga upp minnet. Så att, ja, vi får se om den hjälper helt enkelt. Och sist men inte minst köpte jag den här rosa boken. Tänkte det passa bra nu när det är oktober. Och det här är alltså 10 berättelser om bröstcancer. Ja. Varför köpte jag den? Jag vet inte. Jag vill läsa den. Simple as that. Det var det. Jag har inte så mycket mer att säga. Nu ska jag plugga. Jag ligger lite efter så att jag ska försöka ta tag i det där. Men ni får ha det så bra. Så hörs vi. Hej då!